smash! Punkvin är tillbaka och nu går vi in i september. Och nu i och med hösten så blir det fler och fler viner per släpp. Så att det är lite svårt att plocka ut favoriter, det är så många man gillar. Men jag har försökt att plocka ut dem jag verkligen nu tycker är värda att rekommendera. Och det är en del här, fler än vanligt skulle jag säga. Så jag kör! Börjar med en champagne som vanligt. Och det här är 2020 Marc Hébrard Special Club Premier Cru. Det består av Pinot och Chardonnay. Och det är 3 år plus 3 månader med jästfällningen minst. Det blir citrongult utseendet och det är gulfruktigt, lite flörtigt, harmonisk doft. Torrt, friskt och stramt och rakt fokus i smaken. Småbubblig moss, fruktigt och aning brödighet och liten gnutta nöt. Vinet har lagringspotential. Vitt vin från Pfalz i Tyskland och 2023 Hart Riesling Müller Catoir. Och det här har legat i ståltank. Det är blekt citrongrönt, intensiv doft av ungdomligt snitt med gröna äpplen, gröna päron, citron, lime och lite stenighet. Frisk och stram, nästan kartig i syran. Så att faktiskt är att om man vill ha lite mer frukt i framsidan där, så lagra gärna så att det blir lite mer balans mellan syra och frukt. Ner i södra Italien i Campania och underbara producenten Mastro Berardino som har varit. Gjort vin länge här nere. 2023 Radici Fiano Diavolino. Och det är ju druvan Fiano. Och den är ståltanksjäst. Och sen legat i flaska i 3-4 månader innan det är släppt till marknaden. Och det är citrongult. Det är en typisk för området vulkanmineralisk doft med inslag av gula plommon, persika, gula äpplen. Fin balans. Det är friskt med en välintegrerad syra i smaken. En bra fruktintensitet och fin balans och homogen helhet. Komplexitet. Jag har lagringspotential dessutom. Då går jag över till röda viner direkt här och börjar med Loiredalen, Sancerre Rouge 2022, Grand de Pinot, det är alltså Pinot Noir. Från Domaine Paul Prieur et Fils. Och det är rubinröd utseende, det är en subtil slank doft av svalfruktig stil, röda bär, aningsskog. Det är en ungdomlig smak med frisk syra, röda frukter, röda bär. En lätt och elegant helhet. Tyskland och Rheinhessen 2021 Battenfeld Spanier Spät Burgunder. Och det här är granatfärgat utseende. Det är en liten aning utvecklad doft, harmonisk, av jordgubb, hallon, körsbär, kryddor och lite skoginslag. Elegant smak med en lätthet, rödbärig, stram och frisk och mogen, söt tannin. Det här vinet får med den prislappen och den komplexiteten och balansen punk! Value for money wine. All right. Norra Italien, Barolo. 2020 Barolo Giacomo Grimaldi. Från Giacomo Grimaldi di Grimaldi Ferruccio. Har legat i botten i 24 månader. Det är granatrött utseendet med en homogen doft av röda bär, skog, läder, blommor, örtiga med sinala toner.
Det är en bra fruktintensitet i smaken. Det är en hög syra, hög men sandiga tanniner. Och det ramar in helheten bra. Det är komplext, det är koncentrerat och det är en lång eftersmak. Och jättegott att dricka nu om man dekanterar, men gärna lagra. Det har lagringspotential. Okej, då kom vi till Priorat i Catalonia i Spanien. Och förträfflige, fantastiska producenten Alvaro Palacios. Och det är 2021 Finca do Fi. Och det är naturligtvis Garnacha Carignana. Det är mest Garnacha, 90% Garnacha och sen Carignana och så lite gröna. En liten, liten del gröna druvor. Ny fransk ek i 16 månader. Och det är rubinrött i utseendet med rosa kant. Det är en aning knuten doft med röd och mörkbärig karaktär. En elegant smak trots hög alkohol och ännu ungdomlighet med hög frisyra, hög men finkornig tannin. Koncentrerat, komplext, lagra detta för en fin utveckling och mer komplexitet. Jag tycker också att man kan dricka den nu, den är helt underbar, men då bör man dekantera i förväg. Men den vinner som sagt på lagring. All right! Till Frankrike och 2022 Marquillac Le Croix från Domaine du Croix. Det här är druvan Fer Servadou som jäser i stål 3 veckor med naturlig jäst och buteljeras 1 år efter skörd. Och det är djup purpurfärgat. Finstämd doft av mörka bär, mycket harmoni, fruktig smak med bra struktur som ger både fräschör och inramning. Det är mycket fin balans och strålande pris inte minst och därav får detta vin en punk. Jag stannar i Frankrike och 2022 Cross Hermitage. Les Amandiers Domaine du Murenay. Det är syra och det är spontanjäst i cementkar. 1 års lagring i cementtank. Det är djup purpurfärg i utseende. Det är en djup doft av mörk frukt, mörka bär, kryddor och lite skog. Det är harmoniskt, fruktigt, pepprigt i smaken. Med frisyra och stadgande tannin och vinet har lagringspotential. Och sen går vi över till Portugal och Bairrada-området. Och 2021 Gis, Vinhas Velhas, Baga, Baga-druva. Och Vinhas Velhas som betyder gamla stockar, de är 100-åriga. Och producenten heter Luis Gomez. Det har legat 20 månader i fransk ek och det är rubinrött i färgen, aning dimmigt. Fin rödbärig doft med inslag av söta kryddor, sval fruktig smak med välintegrerad struktur. Det är fräschör över helheten, mogen tannin och bra balans. Och tillbaka till Frankrike och 2021 Emilion från Château de Puy som består av 85 Merlot, 14 Cabernet gånger 2, det vill säga både Cabernet Sauvignon och Cabernet Franc och så lite Carmenère. Och det är opakt, helt ogenomskinligt i utseendet. Det är en homogen och blank doft. Mörka och röda frukter och bär, balanserad, mycket fruktig smak. Och det är en hög syra, hög stadgande tannin, men den är finkornig. Jag skulle rekommendera lagring för mer komplexitet och utveckling. Och frukten hålls ju ännu i av de här stadiga strukturen. Och det
kan jag berätta att de här druvorna då, det är spontanjäst i cementkar. Och sen har det legat i 50 hektoliters fat i ett år och sen i barrique 205 liters fat i ett år. Ytterligare då. Och det sista vinet, detta släpp som jag har att rekommendera, det fanns mycket mer men jag måste ju liksom plocka lite russin i kakan här. Och jag har valt då 2021 Dorli Moor Santen Seide Prellenkirchen i Carnuntum i Österrike. Och det är Blaufränkisch druvor, jäst i öppna jäskar. En liten del av vinet har fottrampats. Det är spontanjäst och det har legat sedan 18 månader i 1000 liters fat plus 3000 liters jäskar. Ingen fat är ny. Inga fat är nya. Och det är en harmonisk, homogen doft. Det är mörka bär, ljusiga frukter, frissyra, söta, mogna tanniner, god fruktintensitet, bra balanserad struktur som ramar in helheten och har en fin fräschör. Det här är ett fantastiskt vin. Dorli Moor gör ju fantastiska balanserade viner. Transparenta, eleganta. Och vinet med den prislappen och den kvaliteten får naturligtvis en punk. Och det var alla viner, men jag har också en sprit att rekommendera. Och det är Miguel Torres Pisco El Gobernador från Chile. Och Pisco, det är ju druvsprit, destillat, druvdestillat. Och denna gång är det 50-50 av Moscatel Alejandría och Moscatel Rosa. Och druvorna är plockade upp i norra delen av Chile, Limarí. Och det är en ren, fruktig, druvig och blommig, mycket aromatisk doft. Aning parfymerad, smaker i samma stil. Harmoniskt och balanserad och jättegott som den är att dricka som digestif. Alternativt göra en drink, till exempel Pisco Sour. Men den här spriten är så elegant och balanserad och så härlig aromatik att jag tycker det är godast, tror jag, att dricka den som den är, ren. All right, det var allt jag hade att förtälja då den 6 september. Och innan jag tar mitt avslutningsriff så ska jag ta en slurk av ett vin jag har plockat fram. Jag tänkte ha det till en aglio olio i peperoncino pasta med tillägg av torkade tomater, semitorkade tomater i ugn, parmesan såklart. Och det här är ett vin som heter Ciliegiolo, är från Cantina Lune i Liguria uppe i Genova bukten. Och ja, jag tar en slurk. Och det är mycket körsbärigt, mörka körsbär, lite kryddigt och urtigt, härlig fräschör i syran, tanninen är mogen och mjuk. Det här är ett vin att bara dricka redan nu. Väldigt lätt i stilen, så ett everyday wine till pizza eller pasta, gärna som har tomater i rätten. Yes! Då ska vi se vad jag gjorde av mitt plektrum då. Där hade vi det. All right, jag säger skål och lycka till med alla inköp. Och på återseende. I wanna be your